kvalitet. Lord eller Lord Gaylord tror jag. Gaylord. Sith. Gaylord Sith. Gaylord Sith versus Pelle Sith. Men Nicke, du måste ju dra upp luvan hela vägen. Nej, men det går inte. Jo. Ja, upp, upp en luvan hela vägen. Det är det som är det får. Du ska höra och bara vitta. Älskar den där luvan. Jag gillar luvan. Nu kör vi. Okej. Oj. Vänta, det är för mörkt. Är det Camilla? Finns det ingen annan lampa? Nu kör jag, nu spelar jag in. Vad har vi kört eller? Ja, kör. Nu, det är fight nu. Han är rakt framför dig. Jaha! Use the force! Luke! Oh, vad är det här? Ett bord. Jaha. Aj! I'm your father! Nu händer det något här. Jag vill göra ljud. Tryck på stjärnorna. Oh, shit.